Och ändå så kan jag känna att man blir frustrerad för att det finns så mycket information att få tag i, och ändå så är det precis som att det ska vara lite i skymundan, för det är bättre att gå till läkaren och få lite tabletter. Ja, men det var det första jag sa där, att i vår värld, men girigheten och det här och göra pengar på allting, det har tagit mer och mer överhand. Det här finns ju så många andra oerhört mycket viktigare värden i livet. Och det är ju att hjälpa varann och se till att vi är friska och sådana här saker. Det är oerhört mycket värdefullare. Men i och med att girigheten tagit över så har människokroppen, det har blivit en marknad för de stora aktörerna. Och då försöker de få monopol på dem. Och i det här fallet så är det läkemedelsindustrin. Och då vill ju de inte bli av med sjukdomen en gång. Så de vill ju bara lindra så att de kommer igen och köper de här värktabletterna och smärttabletterna. Själv är jag till exempel, det är så cyniskt som det kan vara. Jag är ju lärare på halvtid också utöver jag gör tidningen. Och jag träffar ju dagligen de här grabbarna och en del tjejer också för den delen som har fått den här diagnosen ADHD. Och fort de får den, då är det marsch iväg till läkaren och så sitter man på ett samtal där. Och sen då skrivs det ut då Ritalina, Concerta eller Stratera. Det som är, en del av dem är ju klassat som narkotika, klassat läkemedel. Istället för att gå till grunden och se vad fattas de här ungdomarna. För de är ju jättetrevliga och snälla, men de är oheliga både för mig som lärare och för föräldrarna hemma sen, va? Och för sig själva, de skäms ju för den här biten, va? Men då gör man så och gör pengar på dem i första steget. Ja, det är ju en utveckling som har gått ganska fort nu bara de sista åren. Ja, både antalet, okej, det finns, den här diagnosen är väl lite av en slaskdiagnos att säga, va? Och det måste man ha, och det är ju läkemedelsindustrin intresserad av. För då, när man har fått en diagnos, då finns den här så kallade deras vetenskap och studier, då sätter vi in detta, va? Och sen har man pressat läkarna också på att de ska ju inte ha några långa samtal och undersöka patienten fram och tillbaka, utan de har en kvart på sig. Och då vad de hinner är väl att skriva ut ett recept bara. Ja. Så det har... Men det finns alltså annat också man kan som förälder där. Ja, och då, det ska jag framhålla, men då får vi gå till Skåne. Det finns en kille där som heter Micke Håkansson. Han har skrivit 2 oerhört vassa böcker vad man kan äta och tänka på om man känner av att man har problem. Och vad som händer med kroppen. Och det var jag inne på lite grann innan. För mycket vete och även mjölken kan bli en bov för vissa. Och det kan vara så där dolt små problem. Men sen i nästa generation kan det förvärras, de här problemen. Men då kan man helt enkelt genom att utesluta och prova sig fram. Och gentemot att läsa hans böcker som heter, jag kommer inte ihåg, gluten och mjölk tror jag då. Och gifterna i vår mat. Det är böcker som jag har hemma faktiskt. Ja, de är jättebra. och nu kommer jag diskutera med Micke så sent som tror jag igår kväll. Nu kommer del 3 ut också. Snart kommer i april. Och de är läsvärda. De är lite som att ha som en uppslagsbok hemma för så mycket fakta som det finns i de där. Och det är ett sånt där sätt då för den som ute på den här havet av information och riskerar att drunkna. De skulle man kunna rekommendera. Det är en liten lagom damm och där är välgranskade fakta i de där som man kan ta och säga. Det hittar man han har sina hemsidor också. Där får du säga, för jag har inte dem i huvudet. Nej, men du vill ge reklam åt han i slutändan. Men det är vägar för vanligt folk att leta upp bra information. Och har man barn som är hemma som man misstänker ADHD och sådana saker, man kanske inte går till doktorn först och får en diagnos, utan man kan ta de här böckerna. För det är enkelt, eller inte enkelt är det, det är mödosam väg, men man kan prova hemma med att utesluta visst kost, notera hur går det för grabben och flickan, mår de bättre. Och komma oerhörda steg eller komma in på hälsans lilla stig där eller väg. Precis, och ibland får man ganska snabba resultat. Ofta magen och tarmen tar ju tid på sig att reparera sig, men jag har ju själv rådgett en del föräldrar att minska på mjölk och gluten, och redan efter bara någon vecka så märker man skillnad både på magen och på beteende och koncentration faktiskt.
Men vi tar reda på hemsidan och ger det naturligtvis till våra lyssnare.